äntligen alltså, tredje gången gillt. Ja men verkligen. Och det är Kristin som löser det, det är magiskt. Ni luktar jättemycket champagne. Det var väldigt mycket champagne, jag såg ingenting nästan. Nu är alla lösungafrans och allting om, men det skiter vi. Vänta, kom ska jag hjälpa dig. Här var en lösungafrans. Ja, det går jättebra. Det är skitviktigt. Alltså, vad betyder det här för dig? Nej, men det betyder fantastiskt mycket. Alltså, dels att få vara med hela vägen. Mitt mål var ju att vara med hela vägen för att jag ville lära mig så mycket dans som möjligt. Och sen vill jag ju också bli så bra på det som möjligt. Och det är ju det här ett bevis för att den här mannen har lärt mig allt jag kan och lite till med allt det här med att öppna upp känslor och allting. Det har varit helt fantastiskt. Alltså, det är så sjukt roligt. Jag dör vad kul det är. Tony, berätta om Kristin så som du ser den. När du började så upptäckte vi ganska snabbt att du hade det här naturligt förmåga för att förstå musiken och röra dig till detta. Mm. Så det hade en bra nivå. Det tuffaste att se i kameran är den utveckling du har gjort. Mm. För att du var så bra, varenda små utveckling tog jättehårt arbete, jättemycket vilja. Men din utveckling av alla de små nuanser i dansen. I mean, det enda gång jag säger det är när vi ser elittävlingsdansare, tränare förbereder sig för att tävla internationellt. Du har presterat en dansnivå, inte en koreografi. Du har dansat. Jag försökte säga det tidigare. En bra dansare skiter i tekniken, för det har man i kroppen. Vi fokuserar på allt annat. Och du är så långt förbi vad mina två kollegor pratar om. De vet inte vad de snackar om. Du dansar som en dansare. Alla kan lära sig dansa, men inte alla kan vara dansare. Och du har gått upp i den nivån. Du är super. Alltså, den här resan har varit fenomenal att följa, Kristin. Och att du aldrig dippade. Att du aldrig dippade. Nej. Jo! Aldrig. Mentalt var det tufft en period faktiskt. Men det var också det att när du blir trött mentalt, trött i kroppen och trött mentalt, så är det ju en enorm press och inte ge, alltså vara så sjukt jävla envis helt enkelt. För att jag vill ju bli ännu bättre. Ja. Och då fightades jag ännu hårdare just den perioden. Och vet du vad? Du är bäst! Grattis Kristin! Du kan få lyfta bucklan nu! Alltså, har du aldrig vunnit någonting? Du är så grym! Oh! Nej, det här har varit fenomenalt. Lyft bucklan, fira, ta emot folkets kärlek. Jag ska avrunda och tacka så mycket för det.